Det är svårt. Det är lättare att skriva bars än att rata bars. Vi får se. Vi får se vart det här går. Tja, jag heter Lyra och jag ska rata lite bars i Gatuslang Bars. Let's go. Jag jagar meningen i varje låt, i varje liten berättelse och anekdot. Jag försökte fylla varje lucka mellan fraserna med ord, men tystnad låter likadant på alla språk. Mm. Här har vi en liten annorlunda uppbyggnad som är nice. Man kör rim på 1, 2 och 4. Jag gillar också att man låter låter det vara en längre mening här i slutet som knyter ihop det. Men jag känner inte igen den här. Jag vet inte vem det är. Tystnad låter likadant på alla språk. Det är fan sant. Den är fin. Den är djup. Nej, men då får jag väl göra en 4,5 där då. Det är Mattis. Ja, men det hör jag ju nu. Älskar Mattis. En låt som heter Staffli. Mm. Jag har ju för övrigt skrivit titlarna till hans merch på hans senaste platta. Tips om den. Var det alltså för hand? För hand. Det är min skrivstil. Ah. På de t-shirtarna på baksidan. Så att jag gillar verkligen hans låtar. Men jag har inte lyssnat super mycket på alla de sista låtarna än faktiskt. Men det ska jag. Okej, här kommer utomrikiska som jag inte kan. Hon delar med Berslikar. Aldrig någon tid för några färskingar. André, Chloé och en vin från Bordeaux. Gina Tricot, hon har prislappen på. Jag fattar inte det här, men jag tycker att det låter bra. Det är också en grej. En Berslik är ju en femma weed. Lyra direkt från Hudiksvall. Noll koll. Det är Chloé från Bordeaux, Gina Tricot, hon har prislappen på. Ja, nej, jag har inte hört den. Den är nice. 3 av 5. But who's the guilty one? Hey, hör du mig? Ah, är det Erik Lundin? Nej. Det är Dida. Aha. Hör du med Bey? Ja, ja, ja. Det här går ju skit. Den norrländska bitterheten kommer. Jag är inte bitter. Jag märker vad som försiggår, jag ser i ögonvrån. Hur ni apar efter vad jag säger bakom rökridån. Jag är som en stolt far som ser sitt barn försöka gå. Vet det kommer misslyckas men låter er försöka ändå. Alltså, jag gillar att de rimmar ögonvrån på rökridån. Men det är mycket, alltså så här. Jag är som en stolt far som ser sitt barn försöka gå. Vet det kommer misslyckas men låter er försöka ändå. Det är ganska basic tycker jag. Om jag ska gå in på barnivå. Märker vad som för sig går, jag ser i ögonvrån. Den här börjar bra, slutar sämre. Den här får en 2. Åh, oh, nu går vi ner lite ut. Ja, men jag blir varm i kläderna, börjar bli lite elak. Vem tror du att det är då? Nej, men jag vet inte. Han är från Uppsala. Gudfadern från Livtagen. Nej, jag vet inte. Organismen. Oh, shit. Ja, organismen, du börjar bra, men du tappar lite i slutet. Ska jag snacka med han liksom? Legend. Men vad fan, allt kan inte vara tipptopp. Hur ser det ut i huvudsak? Du försöker leva upp till sjuka krav. Du blir sjuk utav att skaffa fint jobb, hus och barn och gud vet vad. Åh, jag gillar det här. Det här är så här enkla ord fast i en snabb takt som ändå är riktigt gött. Men jag känner inte igen det. Hur ser det ut i huvudsak? Du försöker leva upp till sjuka krav. Du blir sjuk utav, skaffa fint jobb. Jag kan ju tänka mig hur den låter, men jag kan ju inte komma på att jag har hört den, vilket jag säkert har. Den får 3 av 5. Tror du det då? Jag vet inte. Men så här.
Ja, Daphne Andas. Yes. Det här är faktiskt typiskt henne. Hon är jätteduktig på att skriva sån här rytmiska, snabba, slagkraftiga grejer. Big up, Daphne Andas. Här har vi en gammal goding. Känns som nitroglycerin, för mycket nikotin, som jag ligger bunden under bödens giljotin. Koppar koffein, allt för kort stubin som Tel Aviv och dynamit. Movits. Movits är ju favoriter, big up. Som fan. Ja, fem. Fem. För fem. Fem var fem. Är det bara för att det är favoriter? Nej, de här barsen, det är typiskt dem. Det är ju, alltså rimmen här, nitroglycerin, för mycket nikotin. Bödens giljotin, koppar koffein. Den fuckar med mig. Jag gillar den. Så att de här barsen får fem av fem. Så är det. Var det alla, va? Det var alla. Jag är Lyra. Ni hittar mig på Spotify och Lyra Lyrics på Instagram. Ni kan också checka mig i TV4 Play som drottning Fredrika. Ses där.